att ni stirrar sönder på mig. Jag ser inte vatten. Ja, vi får det bara. Alla tider slår samtidigt. Då drar vi, redo? Nej. Ja. Alla sticker. Ja. Liksom, kan jag placera din vilja in mot mig? Har du kanske blockat hundarna? Okej, okay, tajta. Här finns bra loot, pojkar. Den tar lite längre till att ladda för den är ganska stor plats. Alltså, du ställer mig. Då går vi. Oh boy. Åh, helvete! Det är asdimmigt, chilla. Hallå! I don't like this. Yep, yep, yep. Vem var du på äten? Var det Marielle Oliver? Jag läser att någon blev på äten. Jag hörde ad-ljudet. Någon var du på äten. Det är jätte där nere. Ja, ja. Ja. Vi går och fyller vart in typ, vad heter det? Inventoriet till rummet. Ja. Det kan vara monster här nu ute. Kolla vänster. Jag ska inte dela mig. Det finns en generator där borta, ska vi ta den och sticka? Jag hittade en... Ja, okej. Okay. Ja, bra, snyggt. Jag ska ta generatorgrejen. Vi tar den, för jag tror att Oliver och Maja på den är säkert döda. Och det kommer ja, vi sticker. Då sticker vi. Let's go. Okay, nu kan hundarna vara på trappen, så vi får vara lite försiktiga. Ja. Så tyst från och med när vi går ut. Ja, det spring så fort vi landar. Ja, men... ja, vi var okoncentrerade när du sa det. Nu har jag inga ficklampor längre. Du, han käkade upp mig i trappan. Så att nu har tre av oss inga ficklampor. Look who's the leader now. Vänta. Vänta, vänta. Vad sa du? Nej, fan. Men fan. Maja, tog du sista ficklampan? Ni dog alla, så ni förlorade den. Ja, men det fanns en här. Men, det var min ficklampa. Det var min ficklampa när vi sålde grejer. Oh. Den är inte klippt längre. Den är stormig nu. Så inga elektriska, inga metallföremål. Då kan ni bli chockade. Men... mm. Annars är det som vanligt. Vi drar. Hjälp! Skulle jag köpa mitt belysning. Ja, för fan vad? Ni ska inte... Okej, okay. Metalliska föremål, om ni hör att det börjar bussa så betyder det att ni håller på att bli elektrifierade. Liksom kommer få ner. Försök hålla ja, avstånd också. Men
Någon här måste lära sig stänga av vattnet. Såklart. Håll lite avstånd. Ett halvföremål och en publik. Ja. Vi kan få slänga saker över. Kan vi? Jag ska sist. Oskar. Oskar. Kolla där vi går igen. Ja. Den är här. Äldre. Åh jävlar! What the fuck? Vad? Alltså jag skett vad han blev. Åh, tuta! Det här är jätterare. Det var 2% chans att du tar kartan till. Jag ser det. Och en till tuta! Och en till svart. Jag kommer gå vilse. Jag är vilse. Alltså nu måste jag vara värdefull för er, som jag har tre saker. Du kan gå tillbaka till kämpa eller slänga ner för kanten, har vi fått upp det sen. Nej, jag hittade en fin. Åh nej. Jag slänger ner. Ja. Jag bara hittar en grej, nu kan jag bli lite så blöjlig, jag fattar inte reglerna. Wow, vad är det? Någonting laddade in. Va? Någonting laddade in. Det är bra. Va? Ja. Det är inte jävla. Här är den bra. Kör han tagit föremål? Jag hittade en målning. Jag sticker tillbaka. Målningen är säkert där, någonting jag sticker tillbaka. Tavlen är jättebra. Håkan. Jag går tillbaka. Jo, jag hittar en anka. Du hittar ett ställe och går bak. Hallå. Hallå. Jag går tillbaka till skeppet. Hallå. Hej, hej. Killar, jag är en kille. Hallå. Jag går tillbaka till skeppet. Hej. Jag känner att man ska tillbaka till varsin tillbaka. Vart alla monster? Ja, den snäbblade jinxen. Åh, centrigan! Abbo! Vad är det med trappan här? Jag vet inte, jag fick inte... Åh, ser ni vad som är på trappan? Nej, Jimmy, nej, kolla på mig. Nej, sluta, sluta, sluta. Jimmy, kolla. Åh, nice! Ta på den. Jaha. Typ, vart är Maja? Jag försöker hitta utgången. Är han död, säger han död. Åh, oh, fan. Det var skeppet. Nej, rakt fram här. Vars? Har du hittat till skeppet? Vars är du? Här! Hitta den! Utgången? Okej. Kolla, här! Nej. Jag ljög för mig. Här då. Här! Där! Här. En tre. Yes. Här. Vänta om man går här då. Det är någon som låter. Det är någon liv som kommer att käka upp oss. Jag går ut. Jag går ut. Åh jävlar! Dra till sig. Men masken är väl ingen metall? Vad gör du? Bort för fan! Du fan, den lever på en kavla! Men gud, jag får inget att ta! Det kommer inte bära det där. Helvete. Det här är ju... Ja, nu jag drar vi. Nej, ja! Aj! Jävlar! Jag tar Jimmy i skeppet. Jag kan begära alla fall.
Åh! Oh. Gud vad... Nej, skynda. Make a run for it. Fanns det några mer saker? Nej, den är. Åh, fan! Sluta, kom han sådär. Jävlar. Varför? Det finns några mer saker. Har vi allt. Nej! Det är inte fullt med grejer uppe. Vad fan med tavlor? Lägg innan ni dör. Så man gör försöker dra till i de där eller? Du Johan. Stäng dörren. Men jävla. Han dog. Ja, han dog. Nu drar vi. Tavlorna här. Men alltså var det Jimmy som dog av blixten? Ja, Maja slängde klart grillade av Oskar och sen så jag vet inte kanske på målningen. Ni glömde alla tavlor där uppe. Nej. Nej. Jo. Ja, det var två våningar kvar där uppe som ni inte tog. Jo. Fan. Maja, om du står med hornet och piper ut, då kommer hundarna och hittar dig ganska fort kan jag säga. Ja, men jag tänkte så här, jag var inte riktigt den tiden. Det var en dag kvar och Titan är helt ren, så nu kan vi gå in fullt. Tog någon min ficklampa förresten? Nej. Nej. Det var vår sista ficklampa. Okay. Har vi ingen av nej, vi är fattiga. Men vi behöver inga, vi är bra. Jag tror jag kan köpa en. Vad ska säga. Vad funkar bäst? Teamwork! Vad funkar bäst? Jag köpte en ficklampa. Okej, okay, slåss om den. Sista som tar den. Nej. 248 är kvotan, kom inte tillbaka innan vi har hittat den. Vad är det mycket av nu? 262. Ja, men då klarar vi oss. Jo, det är inte alla dör. Det kommer inte hända. Jävlar!
ni hitta något bra? Ja, det är Rubik Cushion. Jag kommer igen. Åh, så mycket, åh, så mycket. Rubik Cushion. Nutcracker. Kom. Jimmy. Va? Jimmy. Jimmy, kom. Var är du? Storrummet, det är högt. Vars är storrummet? Oliver! Ah, fuck! Vad fan var det där? Oh my fucking god, oh my fucking god. Oh. Nej, jag din din. Fils också, helvete. Fan bara. Nu är mega död. Jag tror att Maja är lazy support nu. Jimmy. Hallå. Johan. Johan. Alltså jag kommer jättedöda med oss på riktigt. Jimmy. Jimmy. Vad fan? Jimmy. Du borde rösta på sticka tidigt då. Jag tog upp en lampa och drog för då. Coilheaden. Vadå Maja? Rösta Coil? På sticka. Va? Johan, jag tror lika bra. En vad? Hej. Ja, det är fel. Vad gör du Maja? Oh. Maja. Om vi högklickar allihopa kan vi rösta på sticka. Då vet Oliver att alla är död också. Ja. Om du håller i höger brusen. Ska klicka? Oh, ja. Jag tror det är lika bra att Oliver springa in och leta oss efter. A vote from the dead. Precis. Varför smyga ner? För det är inga hundar här. Snabba dig. Oliver, du måste springa. Det är inga hundar där nere. Fort genom skeppet för sig. Skeppet kommer sticka ut av honom. Skeppet kommer sticka ut av honom. Jag vet. Ja, ja. Survivor i alla fall. Ja, det är lika bra det. Tror att du inte vipade? Ja, Maja ledde ett monster rakt på mig. Vart fan är Melvino? Det är bara att plocka upp en lampa och explodera det. Vi fick ingenting med oss. Vad fan dog ni? Nej. Ja... Maja ledde någon monster på mig in i anläggningen. Men nu kan vi åtminstone lasta av. Är det den som gjorde fjädrar? Nej, han var... Levande dockan. Levande dockan typ. Det var den som blev av Johan använde sig om. Den sprang rakt in honom och bytte ut av sur. Men hörni, hörni. Jag klarar det. Jo, jag kolla hur mycket jag tog tillbaka. Vi har 500 nu. Var det värt det? Var det värt investeringen? Vi saknar ficklampor och vi saknar all utrustning. Teleportören, vi saknar all spadar. Vänta på en mask igen. Nej. Sitta.
fattiga dricker. Jag väger mer. Nej, jag tror inte det. Men det är ju dyra saker där. Jag hade fått med tavla, det hade ju varit kul. No. Men vi har ju en tavla. Ja. Värsta administratörposten i spelet. Så. Kommer vi mot igen? Vänta, vi saknar en person. Eller? Ja. Nej, kan jag dra? Jag tror inte. Så. Det finns pengar kvar av det här. Vi kan behöva farmar och vidare på leta, tror jag. Men jag ska dra efter det här, jag är så jävla trött. Va? Ja, det är kort. Men Albin är ju Albin är taggad. Eller vänkade du det? Nu börjar jag. Overtime bonus. Jo. Ja, vi har 630 dollar kvar nu. Vi kan investera i uppgraderingar eller så kan vi. Jag tror inte vi har råd Titan igen och